allihopa. Kul att se att så många hittar hit. Anna heter jag och jobbar här på biblioteket med programverksamheten. Och idag är vi här då för att lyssna på Annika Anderbark, jurist och författare. Väldigt perfekt förklarat här på skärmen. Men jag ser lite nya ansikten tycker jag, så vi börjar med lite så här praktisk information. Toaletter finns i biblioteket vid entrén. Och om det händer någonting så har vi tre nödutgångar. Nu får jag leka sig frivilligarna. Vi har en här. Vi har en där. Och vi har en bortom draperiet här. Så alla hittar ut. Men jag lämnar scenen till dig, Annika. Och då har vi, vad sa vi, 45 minuter. Och 45 minuter frågor sen kommer Annika till nästa. Så, välkommen. Då kör vi. Plåste du? Jajamän. Det som gör människan farligare än andra djur är hennes rädsla, girighet och längtan efter makt. När rädslan kommer blir hon trögflytande som iskristaller. Fäster sig allt som kommer i hennes väg. Ju längre rädslan varar, desto större blir klumparna tills den bär vid kravis. Av feghet stelnar hon. Väntar värmen, längtar den porlande vårbäcken. Från pölen följer hon frammejsade vårvila, fördjupar fåror. Ensamma rädslor blir till ilsken vårflod. Med förenade krafter kan nya fåror brytas och kartor ritas om. Kommer ni ihåg vad som hände den 21 mars 2020? Eller hur ser det ut i Sverige just då? Är det någon som minns? Detta var mitt i värsta pandemin. Min bok kom ut den 21 mars. Och när jag åkte genom Sverige så var paniken fullständig. Det fanns ett virus mitt ibland oss. Ett osynligt virus som var så farligt att man fick förändra väldigt mycket i samhället, minns ni? När jag kom upp till Älvdalen så var jag jättestressad. Jag tror vi hade världens första digitala boksläpp i Älvdalen just då. Vi gjorde det faktiskt så att man kunde swisha in pengar till Älvdalens museum och sen så körde de runt och lämnade böckerna i brevlådorna till folk. Vi fick ju hitta kreativa lösningar. Och när jag skulle, allting var så stressat så att jag hade knappt hunnit förbereda mig till bara här att vi visste inte vad som hände minut för minut. Och alla föreläsningar jag hade bokat upp i Sverige, allt bara ställdes in. Och det är samma dag som boksläppet ska vara så tar jag upp min bok och läser den här prologen. Och inser att det är exakt samma sak som hände 2020 som 1668. Också ett osynligt, en osynlig fara som är så farlig så vi måste åsidosätta alla våra fri- och rättigheter. Man samlar barnen i vaktstugor för att inte de ska bli bortrövade om nätterna. I de här vaktstugorna berättar de sagor. Och vad händer då? Oops! Så sprids de här berättelserna ännu snabbare och ännu mer. Vad gör vi 2020? Jo, vi föser ihop alla människor på flygplatser för alla måste åka hem. Och whoops! Så sprider vi viruset över hela världen. Vad jag vill mena med det här är att vi har så mycket att lära av vår historia. Och det är egentligen precis det som den här boken handlar om. Den handlar om häxprocesserna i Älvdalen 1668 till 1669. Jag vet inte om ni reagerar med Älvdalen, men när jag kom upp till Älvdalen första gången 2014 och får höra att det var här häxprocesserna börjar, så blev jag helt förvirrad. För i min värld hade häxprocesserna börjat i Lillhärdal. Jag vet inte om ni, vilken bild ni har, men det var den bilden jag hade. Och det var den bilden som man kunde läsa om man googlade på Wikipedia. Jag hade ju arbetat som advokat fram till 2014 när jag gick i väggen.
Så jag blev nyfiken på det här och gick till biblioteket och lånade en massa böcker. Och hann ju inte läsa dem, men i de här så fanns det ett A4-kompendium, maskinskrivet. Och det visade sig vara en avskrift av protokollen från 1668. Och när jag läste de här protokollen så var det precis som att stå bakom notarien, alltså den som hade skrivit det, och liksom snägla in i en värld som vi aldrig får tillgång till. De vanliga människornas värld, barnens värld, kvinnornas värld. Jag blev helt fascinerad av det här protokollet. Så från 2014 till 2019 jobbade jag med det protokollet och grävde och grävde och grävde. Jag ska säga här, kör en sån. Jag var även på Landsarkivet i Uppsala och tittade på det här protokollet. Och det här protokollet är inte som andra protokoll. Jag ska säga om jag lyckas peka på det här och så han visar egentligen. Titta, här uppe. Sen vet jag om texten där. Addis och Jesu. Så står det inte i protokollet. Alltså jag har varit och träffat en historiker som har forskat på det här protokollet. Det här har hon aldrig sett i något annat protokoll. Och hjälp oss Jesus. Det är en sån rädsla. Sen är det här protokollet ovanligt på ett annat sätt också. Ni ser här nere. Så är det struket och ändrat. I vanliga fall, när man skriver protokoll, så är det inte en massa strykningar och ändringar. Utan man har skrivit, det här är inte ett vanligt protokoll. Detta är minnesanteckningar från häxprocessen 1668. Det gör ju att de är ännu mer autentiska. Jag blev så besatt av det här protokollet så att det blev till en bok. Och det är den som vi ska prata om idag. Jag tänkte att vi ska läsa ett stycke till, och det är från den 5 september 1668, och det var då det extraordinarie tinget var. Och när vi smått färdigt fick jag behålla hornet med salva. Jag satte mig på slipstenen, bad Satan föra mig och stav, och så bar det iväg. Nu tar jag en rad, det nionde strecket. Alltså, det här är Anna Gupp från Gulliksgården som berättar. Och detta är den nionde historien hon berättar om hur hon far till Blåkulla. Det kommer väldigt många fler. Så jag tror hon berättar om 20 olika tillfällen när hon åker till Blåkulla. Var Anna inte rädd att någon skulle ta hornet medan hon var i Blåkulla? En gång är ni om Moreus där och bökar i berättelsen som ett svin. Länsman flaxar ut ur rummet, luften är instängd. Nu tar jag en söker av Magnus blick, men domarens ögon är fästa på vittnet. Ingen kunde se honom, hornet. När jag kom hem gömde jag det i en skeppa som jag satte i färhuset. I Blåkulla satte jag mig till bords efter att vi ätit och dansat till Satan med mig till kammaren. Ni om Moreus håller upp handen för att ställa en fråga. Den enövde Elvius sätter pekfingret framför munnen och skakar på huvudet. Berättelsen om hur Satan gjorde bär och seglar som svalor genom rummet. Nu tar jag en stryk och lägger till i marginalen. Nu stoppar jag igen de här strykningarna. När jag har skrivit boken så har jag låtit det bli en egen röst i protokollet. Satan kallar pastor storljugaren. Där i Blåkulla har de andra namn på alla. Leendet formar gropar i hennes kinder. Nu tar jag en bit och ihop käkarna för att inte lockas att skratta. Storljugan. Ja, nu kan han tänka hur de pratas uppe på färbordarna. Där talet varken av länsmans, pastorns eller fjärningsmännens öron. Nu tar jag en snägla på nämndemännen där de sitter som säckar med hängande huvud. Men ännu hörs inga snarkningar. Då kastade Satan upp mig på en björn och befallde mig att hålla i. Men jag sa kort nej. Jag ville inte rida björnen. Då slog fanen mig i ryggen med handen och sa, vill du inte hålla i? Han var mycket bred för att jag inte ville mana iväg. Men fanen for iväg och jag for efter. Allt som Anna säger här är hämtat direkt från protokollet. Alltså fattar ni vilken guldgruva?
Det är som att vara i rättssalen. Och notarien har ofta skrivit ordagrant vad de har sagt. Alltså, nu kan jag inte läsa det här, men jag hade turen att det fanns ett antal doktorsavhandlingar om det här protokollet. Och en av de författarna hade transkriberat allt, alltså skrivit det till svenska på maskin så jag kunde använda det. För mig var det här helt fascinerande. Och det är lite spännande. Alltså, även i protokollen så kan man se hur man har försökt reda ut de här släkterna. Jag sa ju då Anna. Hon kommer från Guldsgården. Och hon är född 1652, så hon är ungefär 16 år. Det finns 7 barn i Guldsgården. Och hon berättar om hon och 3 av hennes småsyskon har varit på Blåkulla. Och totalt så erkänner hon 26 Blåkullaaffärer. Det gör hon under en dags förhör. Alltså det, för mig var det, vad är det som händer? Hur kan det här bara hända? Vad är det som får henne att erkänna det här? I slutändan så avrättas hon. Hon tror ju att hon är en hjälte. Men hon avrättas. Det som jag funderar mycket på, det är alltså när väl processerna är igång, då följer de ju ett mönster och då finns det ju en rättspraxis. Men vad är det som gör att det börjar i Älvdalen, just i Älvdalen, just år 1668? Sånt fick ju mig att gå igång. Och när jag då har grävt så har jag försökt att bli klok på alltså, hur är det juridiska systemet? För jag tänkte liksom att jag måste förstå det för att förstå det här som händer. Jag tänkte att vi skulle kika på, vi ska få hänga med och titta på det här protokollet på riktigt. Vi ska dra fram det en liten tid, ska vi säga. Sen har jag tagit och skrivit upp vilka minuter det är. 3:59 ska vi ha det. Nu är vi inne i det här protokollet. Det här är ju två. Där ungefär. Så detta finns ju då på Uppsala landsarkiv. Och det är Linda Oja som är historiker som visar. Det är ett i Mora som inkluderade Älvdalen och Värmland. Och då var det ett helt ting med massa olika frågeställningar. Alltså det har man ju samlat på ett helt år. Ja, de hade bara ting en gång om året också i den här trakten vid den här tiden. Så det här är 2 år. Lite knappt då, före de protokollen som vi ska titta mest på. Då såg det ut så här. Och det här gällde då alltså inte bara Älvdalen heller som ju protokollen som vi ska titta på idag. Utan det var även Mora som var en jättestor socken på den här tiden. Och Värmland. Så här ser man. Och här kommer det liksom alla ärendena. Jag menar det där är ett avklarat ärende. Och sen var det ju massor de här på slutet. Det här är fastighetsärenden. Som vi skulle bjudas upp 3 gånger innan man kunde få fasta, vilket var lagfart på en fastighet man hade förvärvat. Men nu, så då såg vi liksom kontrasten här, det vi ser det normala vid den här tiden på den här platsen. Och man ser ju att den här boken skulle behöva lite omvårdnad. Den här är en väl använd, eller? Ja. Ja. Och den har några år på natten. Ja. Och här kommer vi till protokollet. Och där har jag lagt upp lite bilder. Och bara den här skriften här uppe. Liksom, har du någonsin sett det i något annat protokoll? När man skriver liksom, nej, det har jag inte gjort. Det stod ju på det här andra. Det stod ingenting om att man bad Jesus särskilt om hjälp. Men det gjorde man här. Alltså som Jesus hjälpte oss. Om man säger att det är redan på första sidan så är det tillägg i kanten och strykningar. Man har klarat sig ganska bra över liksom själva intervjuerna, att man talar om vad det är för ting och vilka som är närvarande som nämnde män och att prästen Lars Elvius är med här och även prästen i Mora, Andreas Normoreus och så nämnden. Så kör igång. Och de här protokollen är ju då mycket mer omfattande. Och det här tycker jag är så
intressant också. Titta, här har de satt in. Så jag som är 50 år drygt, kom ni ihåg hur det var när man skrev saker före obehandlingens tid? Och då gjorde man precis så här. Man fick lägga till lappar eller man fick lägga till saker på andra ställen i ett manus, en uppsats eller vad det kunde vara. Och så gjorde man märken, här ska det in. Och det finns till och med ett helt system för man ska göra de märkena, för jag sätter ting. Och då fick man ju göra sådana avsnitt liksom, i protokollet som skulle reskrivas. Men det som jag lägger märke till här, har du sett att så välskrivet detta är? Och det är nästan som att det går med samma handstil. Jag tror det är samma handstil, men jag inbillar mig att när de har suttit och gått igenom på kvällen, nu tar jag en domaren, så domaren kanske vill ha tagit det till. Så det här skulle vara lite gjort i efterhand och lite mer genomtänkt. Ja, exakt hur det har gått till. Jag tycker det är samma hand, men en byggare hand än det här. Det här var en lite eftertanke. Ja, och kanske inte samma... Hela den här filmen hittar ni på min på bloggen, eller ja, ni får alla uppgifter sen, så ni kan se hela den här filmen om protokollet. Så, och varför då? Varför hamnar jag i häxprocesserna? Det handlar om rättssäkerhet och rättssäkerhetsfrågor. Och den här biten att jag ser så många paralleller. Jag tog min jurkandexamen 92, startade juristfirma 2004. Jag blev advokat 2008 och jobbade då med, ja, som försvarare. Men sen så gick jag i vägen så rejält så jag på väg att ta mitt liv 2014. Och blev inlärd så skulle jag folksbehandlingar. Och då sa min pojkvän att vi ska inte riskera din hjärna, du som vill skriva. Jag tar hand om resten av livet. Och så åkte jag upp till Älvdalen. Och de erfarenheterna från att ha varit inlåst och blev betraktad som dum i huvudet, alltså från att ha gått från liksom toppen på samhället, jag satt med i regelrådet och åkte till Stockholm, liksom där, verkligen toppen, till den absoluta botten när vårdarna står på sjukhuset och liksom tittar på en. Liksom. Den resan är egentligen den resan jag skildrar i boken. För en av huvudkaraktärerna gör samma resa. Jag tänker att jag ska läsa ett stycke till, och det är en av de absoluta huvudkaraktärerna. Hon heter Marit och hon är från Gyrisgården. Hon är kusin med Anna som berättar så här vidlyftet om 26 berättelser. Till skillnad från då Marit så förnekar Marit hela vägen, men hamnar ändå i fångenskap. Marit förnekar att hon har varit i Blåkulla. Länsman stirrar henne i ögonen som han letar efter något. Hur vill hon att vi ska kunna tro på det när så många säger sig ha sett Marit där? Vad ska hon göra för att få dem att begripa? Jag kan inte ljuga på mig själv. Hon stirrar tillbaka. Bara den som erkänt kan få syndernas förlåtelse. Den feta pastorn från Mora lägger huvudet på sned. Har Marit insett vad det innebär? Marit nickar. Bibelns ord är henne inte främmande. I kyrkan går hon så ofta hon kan. När domedagen kommer kan Gud vittna om min oskyldighet. Hon orkar inte lyssna på länsmans berättelser. Hur länge har hon förhört henne? Den trasiga Liljan från uppe i backen och hjärt och tjatar om att de har sett henne i Blåkulla. Ihärdiga som koflug och sovar anklagelserna. Minns du inte hur for med mig och stod i sommar, säger Hjärtor och sätter händerna i sidorna. Vad har hon gjort, Hjärtor? Du försvarar hon har tagit henne så ofta hon får mått. Och nu detta. Du tog mig i håret och förde upp mig på härbergstaket där slipstenen stod sada. Vad menar hon? Slipsten på taket? Sen fjol du ner och hämtade Bertels Olof och så red du till Blåkulla på honom. Är det för dumheter? Bertels Olof? Vad menar Gertrud? Skulle hon ha ridit på honom? Marit skakar på huvudet. Det känner Marit vänder sig om. Kusinen från Loka. Länge har hon lyssnat på pastorns ord, men detta. Ögonen uppspärrade och rådnad sprider sig över Annas hals. Jag har också sett dig i Blåkulla. Skulle Anna ha varit i Blåkulla? Varför det? Hon så fördömt farmors gallra. Varför skulle hon få ha varit i Blåkulla? Marit ryggar tillbaka och tittar sig omkring. Pastorer i svarta kappor med vita kragar som inget hellre vill än att ge syndernas förlåtelse. Höga herrar i långa rockar.
Den ena bevakar varje rörelse hon gör. Den andra skriver, men tittar upp då och då, stirrar på henne. För de tänker ju omöjligt att tyda. Nämndemännen på bänkarna bakom henne tittar mest ner på golvbrädorna. Men någon måste väl begripa att det som sägs är falskt förtal. De kan väl ändå inte tro på barnen. Gulliksarnas ord har man aldrig kunnat fästa tilltro till. Det borde väl pastorn och länsman veta. Och det är det här som är situationen. Vi ska tänka oss år 1668. Kvinnan, hon har inte ens en talerätt inför domstol. Är hon ogift? Företräds hon av sin far? Är hon gift? Företräds hon av sin man? Den enda gången hon får tala själv, det är om hon är änka. Men vad händer i Älvdalen 1668? Jo, då ska de helt plötsligt stå och försvara sig. De har ingen för att försvara dem. De står där helt själv inför rätten. Och det är inte lite människor där sitter och ska lyssna på dem. Jag tänker att jag ska visa, man har alltså 12 nämndemän. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Så långt är det nämndemän. Det var till dig. Sen har vi en länsman. Vi har en kronofogde. Vi har en, två präster. Och sen har vi notarien och domaren. Så alla de som sitter på de två första bänkarna här sitter i rummet. Ni kan ju tänka er, så kommer en ensam kvinna där och så står det en massa unga och sliter och drar och står runt i henne och påstår att hon har varit, erkänn nu. Och det kan vi också se i protokollet att det är så det går till. När det gäller de gamla så vet vi att några hålls vakna nattetid. Ni vet vad som händer när man hålls vakna natten. Det står i protokollet. En äldre kvinna som är på linkarna, där hon säger till att hon ska hållas vaken. Och när hon har hållits vaken i några nätter och gör det, då känner hon ju allt. Rättsinstanser. Det är också så här att när vi pratar trolldomsprocesser så döms det på olika sätt. Det är liksom olika. Den här processen som är i Älvdalen i september 1668 är ett extraordinarie ting. Det är liksom bara detta man behandlar. Man behandlar det under flera dagar. Man kan säga att det är som en tingsrätt idag ungefär. Fast juridiken är inte likadan. Men jag går inte in på juridiken, för nu är hon 23. Så att juridiken har jag skrivit massor på min blogg. För den har jag grävt i jättelänge. Och jag har suttit på juridiska arkiv för att överhuvudtaget förstå hur rätten fungerar. Det extraordinära tinget i Älvdalen september 1668, det de ska bedöma, det är om de anklagade är trollkonor eller inte. Och vad har de då för grund för det här? Det är ju så att i Bibeln på den tiden så har man gjort ett tillägg där det står en trollkona ska vi icke låta leva. Man kunde inte komma på en kyrkobalk, så det gjorde Karl den IX väldigt enkelt för sig. Vi kör med det som ett tillägg. Så det är lagregeln. En trollkona ska du icke låta leva. Och nämndens uppgift. Nämnden har bara en uppgift på den här tiden. Det är ungefär som i USA. Fria eller fälla. Och kan nämnden inte enas. Alltså det är majoritetsbeslut. Och är det då någon som inte går med på det här majoritetsbeslutet så får den personen avgå och så sätts någon annan istället. Och precis det händer i Älvdalen. Vi kan ju anta att det har varit en viss diskussion. En person avgår och kommer in nu. Så att nämnden, om de tycker att det är en trollkona, då finns det bara ett enda straff och det är döden. Och sen har vi då, hur ska de då veta om det är en trollkona? Ja, det är därför man har prästerna med. För prästerna är de som ska hjälpa nämndemännen att tolka Bibeln. Så det här är liksom inte en vanlig domstol, att man har satt ihop en speciell domstol där prästerna är med på att tolka Bibeln. Sen har man ett ting i december, så ett ordinarie ting, det sånt vi såg i början. Och där har man då nya häxprocesser från Älvdalen och det är liksom samma förfarande.
alla de här som döms vid de två tingen, eller en stor del av dem, de skickas till Falun. Och där får de sitta i Falun stenhus i väntan på att hovrätten ska fastställa domarna. För att på den tiden är det så att nämndemännen, de måste, alltså de har inget val. Kommer man fram till en tolkning så kan de bara döma till döden. Så istället så skriver de längst bak i domen, okej, vi dömer dem till döden. Men den här personen tycker vi ska få leva. Så de skriver, de dömer bland annat 12-åriga Gertrud och till döden. Alltså en 12-åring. Men så skriver de, men vi tycker att hon har erkänt och gjort så bra ifrån sig så att vi vill gärna att man skonar hennes liv. Och så kommer de till hovrätten, så tror de nog att hovrätten ska fria. Men hovrätten är väldigt vankelmodig här. De vet inte riktigt hur de ska göra fria eller fälla. Så från september 1668 till april 1669 så sitter de trolldomsdömda i Falun stenhus. Och jag har lagt jättemycket tid på att ta reda på hur det är att sitta i fängelse på den tiden. Och då ska vi veta att egentligen så finns det inga fängelser. För att man sitter egentligen i de här fångenhuset under en kortare tid i väntan på verkställighet. Det som handlar om några dagar, eller om man sitter på vatten och bröd några dagar, handlar inte om de här månaderna som dessa kvinnor får tillbringa där. Jag skulle säga att det är värre än döden. Jag tror jag ska läsa ett stycke, för det är faktiskt det som har berört mig allra mest. Jag kan säga så här, det är inte lätt att skriva en bok. Man blir aldrig nöjd. Det är verkligen så. Så att den här finns, jag håller på att ta bort den helt från bokhandeln och så. Så att det som finns kvar i upplagan kommer att finnas på Gävle fängelsemuseum att köpa. Men jag är inte nöjd. Så att jag kommer att göra om. Så att de böckerna som finns ute finns. Men sen så, jag ska läsa ett stycke ur från fängelset. Farmor hostar och vätskan sprutar ut ur munnen. Och då ska jag säga farmor, det är gudsmart. Och i berättelserna, alltså bevarade protokoll, så sa hon att det var den största trollkvinnan i detta oväsende. Så hon anses liksom vara ursprunget till allting. Och hon är farmor både till Marit Matsdotter, hon som förnekar, och till Anna som hade 26 blåkullaffär. Det är gudsmart. Och när man skriver så här, det är också det att för mig är det så att du måste ploppa upp en människa som liksom berättar sin historia. Och i mitt fall så var det just Gures Marit farmor och så då Marit Matsdotter, så var de som liksom, efter att ha läst många, många protokoll och så bara fanns de där. Liksom. Det var relationen mellan min egen farmor och mig. Och så då. Och det här är ju inte någonting som är särskilt långt stycke som jag tänkte läsa. Det är den biten och så är det det, och det är det enda jag riktigt med mig. Och det har tagit månader att göra researchen. När jag läste i Lund så läste jag 10 veckors rättsmedicin som jag hade väldigt stor nytta av. Och sen har jag suttit och googlat detaljer om hur förruttnelse går till. Så, Nu är jag på rätt sida. Marit täcker näsa och mun med sjalen. Ändå är stanken olidlig. Fångvaktaren, en äldre man i höga stövlar, går runt farmors kropp. Hur länge har du legat här? Den äldre knuffar med en käpp på farmors arm. Blåsorna i huden spricker och en grumlig sörja tränger ut. Rinner ner mot armbågen. Fy satan! Männen ryggar tillbaka och trycker armvecken över tygklädda ansiktet. Snart 4 veckor. Fångvaktaren kommenderar mandråparen och tjuvakallar att hämta plankor och paltor utanför. Så, rappa på! Piskan viner i luften. Vad menar han? Marit backar mot väggen. Du där, se till att förväckna! Piskan snärtar armen. Marit hukar. Faller på knä och kryper fram till farmors kropp. Mandråparen brer ut palterna mellan kroppen och plankan
huden är spänd och slapp på samma gång. Ska de rulla kroppen? Huden spricker och det magiskt händer. Som maskrosfärg på knappen, fast vita. En rinnande massa. Nej, krälande. Maud skriker. Hur många gånger har hon sett dem i skogens döda djur? Skriket tystnar aldrig. Kan det tystna? Kan hon blunda? För tyst på trollkonan. Bångvattnar sparkar upp kroppsdelarna på jutesäckarna. Geggan fäster på stövelspetsarna. Marit kniper ihop läpparna och gömmer huvudet i Elins famn. Stanken exploderar i rummet, fyller varje skrymsle. Illamående blandas med skrål och svordomar. Andas, andas, barr och mossa. Skogen. Nej, inte tänka på döda djur. Inte tänka på maskarna. Tänk mossa, mossa mot kinden, mossa fuktig och nattens blödsnö formar sig följsamt runt anklar. Ska hon någonsin få andas skog igen? Hon omfamnar Edel hår. Andas in hennes svett och smuts och slippa förruttnelsens stank. Gode Gud, låt ingen få veta detta. Nästa gång kan det vara hennes kropp som ligger och ruttnar, bärs ut och dumpas i ovit jord. Gudeskåren, Åsa. Man kan se de här familjerna och där ritar de också i häxprotokollen. Den största risken att bli anklagad som trollkona, det är om det finns någon misstänksamhet mot en släkting. Och det förklarar jag lite grann i Marit Matsdott. Oj, vänta där. Där, den. I Marit Matsdotters familj anklagas hennes mamma, anklagas hennes farmor, hennes kusin Anna, hennes faster, hennes fasters tre barn är inne och hör som vittne, är ni hör? Så har det liksom väl börjat i släkten så rullar det på. Och Marit Matsdotter är 19 år och hon är också huvudkaraktären i boken. Och jag kan ju avslöja att det finns ett filmmanus, så att har vi tur så blir det riktigt bra, då är hon huvudkaraktären. Om vi tittar då på de här strukturerna, frågan vi ställde var ju vem tände bålen? Och det jag har försökt att utforska, det är liksom hur kunde det här hända? Jag har hittat en massa olika fragment. Och i den här berättelsen så har jag försökt att titta på de här strukturerna som skapar det här. Och då har vi maktens män. Och den kategorin toppas då av landshövdingen. Och landshövdingen jobbar ju direkt under kungen och är liksom ytterst ansvarig för hela det här området. Och under honom så finns det en massa länsmän. Och de länsmännen, de har ju liksom ska ha kontroll, lite grann som poliser. Men samtidigt så är de ju en av de vanliga i samhället. Sen har vi landdomare Magnus Persson. Och det är han som reser runt i Dalarna och håller sådana här ting en gång om året i vanliga fall. Vad man kan se här av bevarad korrespondens, alltså den här ryktesspridningen, den ställs på sin spets redan i juni. Men alla skyller ifrån sig. Ingen vill liksom ta i det här utan någon annan tar det. Så att ofta i protokollen så är ju Duvall med på tingen och kan liksom få lite över, alltså lite status och pondus. Men du välkommer aldrig på det här tinget. Och sen har vi då notarien och nämndemännen som jag berättade om innan. Vi kan ju göra en liten blick hit till Gävle. Och det är då till Karl Sparre som sitter som landshövding här. Och när jag nu börjar gräva i det här efter att jag hade hört av det här från biblioteket, så blir jag mer och mer fascinerad av Karl Sparre. Ni har, när Gio skriver om häxprocesserna så lyfter han Urban Järne som den stora
hjälten. Jag vill påstå att hjältarna kom från Gävle. Just Karl Sparre är en av dem. Han är landshövding här och är då den som är ytterst ansvariga. Och han tillsätter trolldomskommissionen bland annat en uppe i Torsaker för att han är som ansvarig för hela Västernorrland långt upp. Sen är han ute och krigar, för han är även ansvarig för krigsmakten i det här. Så att det är ju rätt så tungt ansvar som vilar på hans axlar. Och när han kommer hem så får han höra att man har avrättat 71 personer i Torsaker och det är under hans ansvar. Han blir fly förbannad och sätter stopp för alla. Alltså alla avrättningar, för att inte avrättas någon enda. Och jag kan säga att det är en himla tur för dem uppe i Nordingrå. Och där var ännu fler som skulle strykit med annars. Jag tror de hade 104 anklagade eller någonting. Det finns en bok om det. Men jag har ingen aning om strukturen i övrigt. Jag uppfattade att Gävle handlade om att man först tar förhör dem på ordinarie team och sen kommer en trolldomskommission som avrättar. Och det som är en trolldomskommission, efter de här två första rättegångarna i Älvdalen, när det satt så många i fängelserna och väntade, så inser man att det här funkar inte. Så skapar man ett nytt rättssystem och då skickar man ut en trolldomskommission med präster och hovrättsråd och hela vinnippen. Och så förhör de häxanklagade och dagen efter så avrättar man. Då slapp man förvara dem i fängelse och så sparar man en massa pengar. Jättepraktiskt, va? Kanske inte så rättssäkert. Kyrkans roll. 1608 kom den här lagtexten, den trollkonan ska du icke låta leva. Det här är pastor Elvius från Älvdalen. Han sitter på porträtt i Osa kyrka. Han hade en roll i det, framförallt liksom det här skrämselpropaganda som han var tvungen att föra ut på order av biskopen. Här ut en hjälte igen. Vet ni, pastor Fontelius, vet ni vem han är, så ska ni gå till fängelsemuseet och passa på att följa dem och gå på deras stadsvandringar. Det är Desiree Kjellberg som har berättat för mig om honom och här har vi en riktig hjälte, men det svarar vi till Desiree att berätta om. Tortyr berättade jag lite kort om, att man hade, de fick inte sova, men man hade då även något som kallades jungfrur som man satte på händerna och klämde åt lite kort, det syns i protokollet. Det var egentligen förbjudet i lag, men man körde ändå, för det här var ju ett så farligt brott så vi måste ju sidosätta alla dessa rättsregler. Känner vi igen det från 2020? Jaha, vad är de då? Nu tänker jag att jag ska avsluta med en film och efter det så finns jag där, svar på frågor. Jag har med mig 9 stycken böcker till salu och sen kommer de till att gå och köpa på fängelsemuseet och så har funnits det här tiden. På hemsidan finns det jättemycket filmer och så och det kommer jag till att lägga upp på kan stoppa den här också. Detta är från fängelsemuseet. Ni har ju det allra bästa museet, så gå dit där och titta. Detta är ett ställe som ni kan besöka via min YouTube-film. Ska man komma fram här. Så. När den här filmen är slut så kommer det en bild med massa olika Instagram, Facebook, rubbet. Gå in och följ, för jag lägger upp hela tiden. Och idag har jag varit runt och gjort tagit klipp här från Falun, så att när jag har läst på lite bättre så kommer det filmen där också. Men vi avslutar med den här. Hej och välkomna till en presentation av filmfonden Kvinnohistoria. Mitt namn är Simon Kalle och vid min sida här har jag Annika Anderberg som är initiativtagare till fonden. Berätta lite om det här. Jag var advokat som kan röka iväg och vid upp mig, så jag hamnade i Älvdalen. Och där trillade jag över ett protokoll från 1600-talet. Och det var ju som att stå där i rättssalen och se alla de här människorna och skapa liksom kontakt till dem. Så istället för att försvara klienter i nutid så började jag försvara de klienterna. Och det blev en del, jag vet inte så.
Fonden är ju en del av stiftelsen Kvinnohistorier. Berätta lite om stiftelsen. Jag tyckte att det behövdes ett samordnat tak för att lyfta fram de skrivna och oskrivna kvinnohistorierna. Och det började egentligen med min bok, att jag kände att här fanns det så mycket mer att göra. När jag kom i kontakt med henne så insåg jag att det behövs kapital.